morgon, jag står här och kollar ut genom fönstret. Alltså det bästa med detta hotellrummet är att vi har fönster man kan sitta i, jag har alltid velat ha det. Så att jag typ suttit i fönstret hela morgonen och bara kollat ut över allt det fina här. Jag hade tänkt göra den här vloggen lite annorlunda från den förra, för att igår så pratade jag inte så mycket, jag visade ju mest bara massa videos. Och idag så hade jag tänkt prata, så ni kan gärna skriva vad ni gillar mest nere i kommentarerna så att jag vet det till nästa videos. Nu i alla fall så ska vi gå och äta frukost, vilket jag är astaggad på, älskar hotellfrukost. Och sen vid 10 åker vi mot Fårö. Där är fönstret jag satte innan. Och Jonathan. Är du trött? Nu är klockan 09:40, så vi ska åka mot Fårö om typ 20 minuter. Jag ska ha med mig badlakan och min baddräkt, för att idag är det den 13 september nu. Är man på Gotland så ska man bada. Eller vad känner du, Snål? Vad känner du? Åh, sluta vara så negativ det här. Negativ? Ska du bada? Nej. Jag är inte dum. Samuel är inte dum. Nej. Jag ska bada i alla fall. Jag kanske badar. Eller hur? Jag ska bada i alla fall. Hur många grader är det idag? Jag ska kolla. Vädret. Idag ska det vara 13 grader. Ska du bada, Jonathan? Nej. Nej. Ingen ska bada. Jag ska bada. Det här är ju så mycket utomlandskänsla man kan få i Sverige. Det ska bli kul. Det ska bli kul att bada sen. Oh, kolla en strand. Och palmer. Så nu är vi på en parkering vid hamnen. Samuel himlar med ögonen när jag filmar. För att vi letar efter vår bil. Som mamma var med och parkerade igår, men hon har ändå ingen koll på vart den är någonstans. Där borta. Åh, oh, jävlar, jag höll på att ta på kameran. Där borta ser vår familj ut att vara. Så nu är jag här vid havet. Färjan. Nästa färja åker om en halvtimme typ. Så jag bara går här och gör ingenting egentligen. Kolla lite. Oj, är det någon som bor här kanske? Eller nej, det ser ut som en restaurang. Vi smiter förbi. Jag vet inte om jag borde gå på den. Det är jättefina stränder. Men ja, vi ska över till Fårö som sagt. Ska jag komma upp här. Funkar bra.
klart badbart. Eller jag fattar inte. Jag ska ut från scenen. På de där. Okej. Okay. Okej, jag kommer ramla och tappa i kameran känner jag. Jag hoppar. Jag vill känna om det. Det är ganska kallt men det funkar. Åh, jag klarade det. Så jag tror att jag står på en rauk nu, men jag kan vara dum i huvudet för jag har ingen koll alls. Det ser ut att vara utomlands, det är jättefint. Ja. Alltså havet. Och jag kollar av jättevågor. Jag och Samuel klättrar upp och står i en av rökarna. Så här ser det ut i. Det är liksom en gryta eller vad man säger. Ska du komma ner eller? Hur tror du vi kommer komma ner? Hur kommer vi gå ner där? Här? Ja. Nej du. Jag går ner där. Men herregud. Ja, då kollar jag på. Okej, går du ner där då? Ramla inte. Det blir inget fäste här. Där är det fäste, kanske. Okej, lycka till. Nice. Ska vi se här. Hej då. Ska jag komma ner här med kameran? Nej gud, jag kommer ju åka rutschkana dit. Jag får lägga ner kameran. Kolla in. Här lär jag inte komma upp med kameran. Ska vi se, jag står på marken. Då når jag hit. Så hög är den. Uppe nu. Det är en bra bit ner här. Oj.
Simma lite då. Iskallt. Men fint. Jag skulle vilja bada här på sommaren någon gång. Oj! Jag tror att det är folk som bor i Väns där borta. Och jag har gått bort en bit nu så att man ser hela kalkbrottet ser ut som. Och jag har sett på TikTok att det finns något hopptorn här någonstans. Alltså, inte hopptorn utan klippavsats. Åh gud, jag har fått för jag sprang. Här är det till och med en strand. Kolla vad fint. Jag antar att det där är klippavsatsen kanske. Wow. Oj, här var det ganska varmt. Eller kanske för att jag redan hoppat i en gång. Och det är så fint. Gud, vad fint det är. Men nu ska vi åka tillbaks mot Visby. Jag vet inte om jag kommer komma upp här. Se lite. Här kommer vi upp. Oj. Nu åker både bilar och husbilar här. Kolla in. Det här var definitivt den finaste badplatsen jag har varit på i Sverige, tror jag. Wow. Hejsan, vi är tillbaks på hotellet nu. Vi är tillbaks på rummet. Helt och hållet. Jag har bytt om. Samma byxor som jag hade igår och min tjocktröja från Hollister. Nu så kommer strax vår släkt och så ska vi typ, jag vet inte, ha lite snacks här innan vi går iväg till restaurangen och käka kvällsmat. Men grejen är den att vi ska äta på något ställe som heter typ så här barbecue, wolf, något sånt där, jag har ingen aning. Och jag sökte upp menyn innan och de har typ inget veganskt, eller så har de så här vegetariska grejer som går att göra veganska, men då så tar man bort all sås och all ost. Så det blir typ inte så kul. Så vi får se ifall jag äter där. Eller ifall jag går till något annat ställe som är helt veganskt, som jag fattat det som. Och typ tar med hämtmat i sådana fall. Så jag hoppas typ att jag får gå dit. Men annars går jag dit någon annan dag, så det spelar egentligen ingen roll. Men vi ska väl gå äta nu om en timme. Och under tiden så ska jag bara typ vila medan min familj är där ute. Jag orkar inte. Nej, jag skojar. Men jag ska väl vara här. Bara där ute. Och sen går vi och käkar. Jag är tillbaka på rummet nu efter två små korta videoklipp på när vi var på restaurangen. Men alltså jag är så besviken. Det var nog på riktigt den sämsta måltiden jag har ätit på en restaurang någonsin, tror jag. Och jag tycker det är så jobbigt för att jag vill liksom inte låta negativ så här. Jag menar, mina föräldrar har betalat, de har liksom bjudit mig på det här. Och alltså de har tagit tid för att leta upp en restaurang som passar mig, som är vegan, och den andra som är glutenallergiker, och den andra som är det här och det här. Men alltså, oh. För de hade inga veganska alternativ, utan det var vegetariska alternativ som man fick göra om. Och så frågade vi så här, men vad blir bäst? Och de bara, jo men vi rekommenderar nachotallriken. Och jag filmade innehållsförteckningen till den, så att jag kan ju visa den där. Och då stod det antingen, om det stod bönsalsa eller bön, något med bönor och så, någon sås i alla fall. Och då förväntade jag mig liksom refried beans konsistens. Refried beans. Jag vet inte, alltså jag förväntade mig verkligen inte det som jag fick, utan det jag fick var vita bönor i tomatsås med tacochips, sallad och typ, vad heter det, så här, pepperoni, habanero, något sånt uppe på toppen. Och alltså, tänk er vita bönor i tomatsås, alltså som man har i typ chili con carne, och så tacochips. Det var inte gott, men ja. Vi åt på en restaurang som hette, vad heter den? Bad Wolf Barbecue, tror jag.
Så jag skulle inte rekommendera den. Och min kusin skulle nog inte heller rekommendera den, för hon sa att det inte var så gott. Men de andras åsikt har jag faktiskt inte hört. Och vi var ju 10 personer, så det kanske, alltså det kanske är jättebra där. Och det var jättefullt också. Så att det är säkert bra. Bara det att den veganska grejen, utbudet, var inte bra. Så ät inte där om ni äter växtbaserat. Annars så var detta nog allt för idag. Idag är vi gjort mycket grejer. Vi har varit på, alltså det har hänt så mycket idag. Det har varit så kul. Förutom slutet nu då. Men jag är skitnöjd med dagen. Och jag är skittaggad på imorgon. För imorgon ska vi ha en hel dag här i Visby. Och vi ska liksom gå runt och se stan. Det har jag liksom inte ens gjort än. Och vi har ändå så varit här i 1,5 dygn. Så jag är astaggad på det. Här har vi lilla Visby här utanför. Så jag är jättetaggad på imorgon. Så jag får väl blogga det också helt enkelt. För att jag vill, alltså jag vill filma allting. För att det är så kul att spara. Men i alla fall, det var allt för idag. Och så ses vi imorgon igen. Hejdå!